Oh shit! Den där kanten gick det inte bara att ställa sig på, kan jag se. Found a launcher. Jag har kistor här inne. Nå här. I found this if you need it. Ska vi äta lasagne snart, Malcolm? Nam nam! Oh fuck! Nam. Vad är det nu? Det är folk här inne. Ja, hur fan är de? Ja, de måste ju ut snart. Oh. Gasen är ju det. La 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 la. Ja, men kom igen då! Vart är de? Där, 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 där. Asshole! Nu är det bråttom. Nej, Micke! Run! Kör! Hoppa in då! Vad gör du? Kör! Oh shit! Kolla Malcolm, pappa kör bilen! Exakt! Rallybil! Han är precis som Andreas... Theo, säger morsan. Så direkt älskade bilar, ingen har ens introducerat honom. Ut i bilen! Han är i lastbilen, tror jag. Nej! Fan! Ja, det är lugnt. Team wipe. Snyggt! Pappa tog dem! Banditerna! Pappa tog dem! Jag älskar att jag liksom i luften landade på den ena tjonen. Så jävla klockrent. Pappa bäst, Malcolm. Ja, men vad fan, ta upp lådan. Vad är det för fel på det här spelet? Jag skiter i pistolammon. Är du dum i huvudet? Åh, shit alltså. Brändaste spelet i världen. Fan, vi har en bounty här uppe. Hur kommer man upp? Där. Åh, snyggt fan. Skönt att du fick dem. Nu har man äntligen lite grejer. Bakom oss. Vi har en cluster strike. Na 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 na. Men det är hela... Vänta, jag ska fan...